Ja, nu ska vi börja med potenser och vi ska gå igenom potenslagarna en efter en. Den här filmen tar bara upp en potenslag och det handlar om att multiplicera potenser med samma bas. Så vi ska göra först med ett exempel och sen tar vi det allmänna fallet. Skriv som en potens med basen 3. Och det är det här talet vi ska arbeta med. 3 upphöjt till 4 gånger 3 upphöjt till 3. Och då finns det en potenslag som säger att om vi har multiplikation av två potenser där bägge potenserna har samma bas. Och med det menar vi den här basen i det här fallet är en trea. För det är 3 upphöjt till någonting i våra bägge faktorer här. 3 upphöjt till någonting gånger 3 upphöjt till någonting. 3, 3, samma bas. Har man samma bas och det är multiplikation emellan så finns det en potenslag som säger att vi kan förenkla det här genom att ta den där basen och helt enkelt addera exponenterna. Och gör vi det i det här fallet så får vi då 3 upphöjt till 4 plus 3. 4 plus 3. Vilket blir 3 upphöjt till 7. Och det är ju enkelt nog, men så här funkar jag, att jag förstår inte och kan inte komma ihåg om jag inte förstår. Jag kan inte lära mig saker utantill. Det fastnar inte om jag inte förstår varför är det så här. Så, vi kollar på det här. Varför är det så här? Vi börjar med den här 3 upp till 4 här. Vad betyder det egentligen? Jo, det betyder ju att vi tar 4 stycken treor och multiplicerar ihop dem. Matematiker är lata. Vi pallar inte skriva upprepade massa treor med gångertecken emellan. Så, det är därför vi använder den här potensformen. Hur många gånger har jag skrivit ner treor? Jo, 4 stycken. Så 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 är samma sak som 3 upphöjt till 4. Det vi menar med 3 upphöjt till 4. Och på samma sätt, så det vi menar med 3 upphöjt till 3, som vi ska multiplicera det här 3 upphöjt till 4 med, det är 3 treor med multiplikation emellan. Jag multiplicerar ihop 3 stycken treor. Det är 3 upphöjt till 3 betyder. Okej. Okay. Och till slut nu då. Hur många treor har vi här? Det är multiplikation mellan alltihopa. Och vi har totalt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, vi har 7 stycken treor multiplicerade med varandra. Det vill säga 3 upphöjt till 7. Skönt. Vi fick samma resultat. Och det är så det funkar. Och det funkar för alla tal. Alla baser. Men det var viktigt. Det måste vara samma bas för att det här ska kunna fungera. Okej, vad heter, hur ser den här generella formen ut då i formelbladet? Jo, då brukar det se ut så här att om jag har basen A. Jag hade 3 i det här fallet. Men det kunde ju vara en 4 eller en 5 eller en 7, vad som helst. Om jag har den, en bas, någonting, något tal upphöjt till någonting. Och jag multiplicerar ett tal med samma bas. Där fick vi A igen. Upphöjt till kanske något annat. Så är det samma sak som. Det är lika med. Som att jag tar den där basen. Och adderar exponenterna. Bra va? Funkar alltid. Och nu när vi förstår varför så kommer vi kanske ihåg det också.